Vi ska prata lite semester också, för semestern har ju fått ett uppsving under coronapandemin, måste man ju säga. Det är allt fler faktiskt som ger sig ut i naturen, och vandring har blivit väldigt populärt. Ja, men då ska det man sköta sig också. Ja, det har ju varit en del grisar som har varit ute och gått också. Och Svenska turistföreningen rapporterar nu att det är väldigt stora mängder skräp i fjällen, exempelvis runt Kebnekaise, till och med i toppstugan där. Och vi har med oss Johanna Murray som kan det här. Hur mycket skräp är det handlar om? Det är svårt att säga. Vi har ett samarbete med Håll Sverige Rent där vi mäter skräp varje år, och de resultaten är inte klara. Så att, än så länge kan vi inte se exakt hur mycket skräp det är. Och det vi ska säga det är också, det här är inte ett nytt problem, utan det här har förekommit i alla år. Men det är viktigt att komma ihåg att skräp föder skräp. Börjar någon lämna skräp, då är det lätt att andra följer efter. Och nu tyckte vi att det var dags att visa hur det faktiskt kan se ut. Och den här bilden är tagen från vår säkerhetsstuga uppe på Kebnekaise. Men är känslan att det är en coronaeffekt så här år 2020? Nej, det är inte känslan, utan känslan är att eller vi vet att vandringsintresset och antalet människor i fjällen har ökat i många år. Och ja, det är många människor ute på fjället i år. Och det är också många nybörjare, men många nybörjare är väldigt, väldigt välinformerade och vet vad som gäller. Så att, vi har ju sett den här tendensen tidigare, men vi tänkte att vi behöver informera på ett annat sätt. För vi informerar med en massa informationsmaterial, filmer tillsammans med Håll Sverige Rent. Men det var lite dags att visa verkligheten, för då tror jag människor tänker till på ett annat sätt. Ja, jag tycker att är man ute och går i naturen, så då är man ju naturintresserad. Då får man ju ta med sig sitt skräp. Eller finns någon annan typ av sophantering där i fjällen? Nej, det är viktigt att komma ihåg. Det finns ingen städfirma, det finns inga sopbilar uppe på fjället. Utan vi pratar om väglöst land. I vindskydd, nödstugor, så finns det en tendens att människor glömmer det här. Att man måste bära med sig skräpet själv. Ja. Helst till en väg. För att annars så blir det en ganska dyr sophantering när man inte går och kör bilar, så att säga. Mm. Det är enkelt. Ta med skräpet. Annars åker inte dit. Tack snälla, Johanna. Ja. Trevligt att fler ut och går, förstås. Det, alltså,